Hej allesammans och välkommen till ett favoritavsnitt, tycker ni. Och det är det sämsta sminket som jag har testat på si och så länge. Vi ska alltså prata om lite av det absolut sämsta sminket som vi har liksom testat på ett tag. Och låt mig säga att när de här sakerna är med i en sån här video, oh, då är de dåliga. Och en del saker har legat här i en ganska bra stund. Men vi ska alltså prata om lite av det absolut sämsta sminket. Majoriteten är smink. Och någon hudvårdsprodukt som jag har testat senaste, vi säger, 6 månaderna. Så att jag hoppas att ni är redo. Jag gillar ju inte att göra såna här supernegativa videor. Men ibland så bara behövs det. Om ni inte vet vem jag är, tjena, jag heter Margareta och jag gör skönhetscontent året runt. Du kanske känner igen mig för jag brukar öppna en jädras massa adventskalendrar. Men så här år så gör jag alltså vanlig sminkcontent och idag ska vi prata om den sämsta skiten som vi har testat. Och de flesta utav de här produkterna finns i någon typ av content på någon av mina kanaler. Om man vill se hela videorna eller du vet sådär, jag brukar referera till dem när vi kommer till dem. Så glöm inte bort att prenumerera. Om du inte redan gör det, nu hoppar vi in i det sämsta sminket som jag testat. Det första är en hudvårdsprodukt. Den här har jag testat ganska nyligen, alltså den släpptes någon gång innan jul. Och jävlar, oh, jag tror att det här är också det sista jag la i den här lilla lådan innan jag bestämde mig för att spela in videon. Det här är alltså från ett av mina absoluta favorit hudvårdsmärken genom tiderna. Märket heter Paula's Choice och det här är deras relativt nya C5 Super Boost Eye Cream. Varför är den med här? Jo, det är av en ytterst personlig åsikt. Fuck vad jag är allergisk mot den här. Alltså, åh, när jag säger att jag är allergisk. Jag gjorde en serie precis innan jul när jag gjorde 5 eller 6 eller kanske 7, 6 stycken blev det nog julelux på min Instagram. Alltså där jag gjorde holiday lux inför jul och nyår typ. Och då började jag testa den här. Jag har testat den andra delen av serien, bland annat deras vitamin C serum och dagkrämen och det i den här serien ett tag, men bestämde mig den dagen av någon random anledning att jag slänger in även ögonkrämen. My goodness. Alltså jag fick en allergisk reaktion. Allt annat i serien har funkat jättebra. Jag tror aldrig att jag har fått en reaktion eller varit känslig mot någonting från Paula's Choice tidigare. Men jävlar, så tänkte jag, men gud, det kanske var något speciellt med min hud en dag. Så jag har testat efteråt i armveck här och du vet så, jävlar vilken allergisk reaktion jag fick av den här. Så att det här är en super nej för mig av den enkla anledningen att det är någonting i den här som min hud absolut inte fixar. Vilket är så jävla synd för att Paula's Choice är ju ett utav världens bästa märken, punkt slut alltså. Det är bara så, jag älskar deras produkter så vansinnigt mycket. Om ni undrar för övrigt vad jag har på ansiktet idag så är det ett full face utav Lumine som kommer eller har kommit, I don't know. Jag vet inte i vilken ordning de här videorna kommer på kanalen, men den här basen, jag kan inte sluta titta på den. Den är ljuvlig. Okej. Låt oss fortsätta. Första produkten är alltså en huvudprodukt. En sminkprodukt som jag är så besviken på är den här. Det här är från märket Florence by Mills. Jag spelade in en full face av Florence by Mills på min YouTube-kanal. Som finns uppe på YouTube-kanalen. Det här är deras Ubu Palette. Och jag testade framförallt den gröna, den här skimriga. Sen har jag testat några av de andra lite efteråt. Men alltså, pigmentet är bara inte där. Nu ska vi se här om jag kan swatcha lite så ni får se. Pigmentet är liksom bara inte där. Så här ser de helt ok ut, men de bländar inte fint. Förpackningen är alldeles för bulkig. Gud, jag skulle ha tagit fram någon typ av servett. Jag har en liten handduk här på min stol som jag får använda mig av. Alltså, den är konstigt utformad. Paletten är alldeles för bulkig. Den gjorde inte vad den skulle. Alltså sminket i den videon blev helt ok. Men det här är något av det sämsta jag har testat i ögonskuggsformat. Speciellt för prislappen. Den är liksom inte jättedyr. Men den är inte heller jättebillig. Och jag förväntade mig betydligt mer utav den än vad jag fick. Så I'm sorry but I didn't like it. Och så är det med det. Det här var inte en favorit och det det är det säger jag bara. Det var inte en favorit, helt enkelt. Så den fick gå. Den fick åka på fest. Oh, jag gjorde nyligen en... nej. Det var inte så nyligen. Den här gjorde jag relativt nyligen. Jag försöker tänka på vilka videor sakerna handlade i. Den här testade jag i en... testa sminke från adventskalendrarna. Det här är från märket Revolution och det är deras Brow Glue. Och jävlar vad värdelöst. Alltså jag kan inte beskriva med ord. Det här kan vara den sämsta brynprodukten som jag någonsin har testat. Den var både torr och kladdig. Flaky och gjorde ingenting. Så att inte brynen...
Totalt värdelöst. Det sämsta jag har testat i hela mitt liv faktiskt. När det kommer till bryn och grejer. Så jag kan säga det. Revolution har jättemycket bra produkter. Men de har minst sagt lika många produkter som är riktigt jävla skräp. Så Revolution Brow Glue. Absolutely not. Jag försöker tänka vilken adventskalender den här var i. Kan det ha varit i Isos eller? Nej. Jag minns faktiskt inte vilken adventskalender den här var i. Men den var sjukt dålig i alla fall. Så I hate you. Bye. Kan vi prata? Snälla, man får bara lägga allting på marken. Vem är jag ens? Wow. Kan vi prata om det här? Så besviken. Älskar Ida Vibe Beauty. Jag tycker de gör så mycket bra produkter till en så bra prislapp. Förpackningarna är fina, de är välformulerade. Det är tänkt hur de släpper saker och så. Men jävla vad dålig det här var. Det här är alltså Ida Vibes Intense Nutrition Deodorant. Och det här ska då vara det är en deodorant och inte en antiperspirant. Det är viktigt att hålla koll på om ni inte vet skillnaden. Antiperspiranter håller er ju torra. Och deodoranter håller er bara doftfria, förstår ni, men inte torra. Jag tror att det är det som är skillnaden. Oavsett, den här gör ingenting. Jag luktar gammal, jag är en ganska svettig person. Men jag doftar, jag har jobbat inom vården i ganska många år. Och jag doftar gubbe på ett sätt som man måste ha. Man måste umgås med äldre herrar som inte föredrar duscha. För att förstå den doften. Och så doftade jag utav den här lille busen. Och den var absolut värdelös. Jag skickade de andra två. För att jag fick alla tre PR. Och jag skickade de andra två till min syster. Hon använde en utav dem. Hon bara hatade den också. Och sen vet jag inte vad hon gjorde utav den tredje. Om hon, alltså i regel brukar jag ha en regel. När jag får hem flera dofter så här. Och inte kan eller har tid eller orkar. Eller vill testa allting. Att jag ger till mina systrar eller mina närmaste vänner så att jag kan få en åsikt till på någonting, om det liksom är samma formuleringar men olika dofter och så att jag kan få någon mer åsikt liksom. Men det här verkade vara en, jag har inte heller hört någon prata positivt om den här och det tycker jag talar lite för att det här nog inte var en så lyckad lansering. Jag vet inte om det är så, men jag tror det. Har ni sett förresten, apropå ingenting, vad långt mitt hår har blivit? Nu är det ju inte dunderlockat idag och då ser det ju längre ut än vad det är när det är dunderlockat, men det blir inte så långt. Jag vet inte om jag ska låta det växa ut eller inte, men det är svårare, så jag kan inte sluta stirra på det. Sorry. Men absolut inte ett bra släpp ifrån Ida Vibe Beauty. Den här alltså. Den här köpte jag, hade så jävla stor förhoppning. Jag kommer inte ihåg om jag, det här är teknik, jag vet inte om jag testade smink från GK som jag gjorde dollarstore normal, I don't know. För att de här finns ju på alla lågbudgetkedjor. Det här är Technics palett. Och jag var så taggad på den här. Men wow vad besviken jag blev på den här. Det finns som sagt en video på min kanal. Jag ska försöka länka en del av videorna som jag refererar till under videon. Men jag kanske inte hittar alla. Jo, jag ska försöka såklart. Men den här var en besvikelse. Svår att jobba med, de här var fruktansvärda. Alltså ni ser ju hur fina de här är så här. Så fort man ser åt sidan typ, förstår ni, jag vet inte hur man ska visa er det. Så blir det som en mörk skugga. Till och med om man är i rätt ton. Eller använder det typ som en topper på blushet eller whatever. Inte fin. I am not impressed. I don't like it. It makes me sad actually. So. Bye. Jag var så taggad på den. En av de sämsta sakerna som jag testade under hela fucking 2022. Släppte Sara sitt smink 2022? Det gjorde de, va? Sitt första. När Sara släppte smink, alltså hela sin line, så gjorde jag en YouTube-video. Jag har tagit med dem i hatade video förut, jag fattar inte. Men sen så släppte de det här. Det här är deras Limitless Soft Matte Foundation och Concealer. De släppte också de här som jag slängde i de här. För att de här var okej. Det här är alltså små stick. Såna här, jag ska visa. Det här är, jag hade tre färger men bara ett sånt här. Det här är som krämrås och lite skit. De var okej. De behöver vi liksom inte trasha super mycket. Jag absolut hatar förpackningen. Har ni sett ett bulkigare stick i hela era liv eller? Så ska det vara smidigt med de här. Men de här bara åker ut och suger röv på ett helt annat sätt. Gud, jag blir arg igen. Det här är någonting varför jag inte gör de här videorna. Men de här jävla skräpprodukterna alltså. Jag gjorde en TikTok eller en reel eller någonting kortformat på de här. För att
Jag gjorde det. Och alltså, vad fan håller Sara på med? Vem har man varit här? Okej, Sara, en av världens största klädkedjor, för det är vad det är. Alla älskar Sara. Jag hade säkert älskat Sara om de hade haft någonting i min storlek. Jag kan inte ha någonting inne på Sara. Det är liksom inte gjort för mig eller min kropp eller vikt eller whatever. I'm fine. Jag behöver inte ha Sara. I don't care. Jag har Monki. Nej, jag bara skojar. Besatta Monki dock. Men vem i världens största, eller en av världens största kedjor, så är det någon som liksom så här har suttit då på de här stackars mötena och bara, jo men fan, här är bra. Här kommer ni älska, hörni. Och mamma, vem älskar det här? Vem gör det? Jag gör inte det. Jag vet att den gick lite småviralt när det släpptes, men alltså jag fattar inte. De är så fucking dåliga. I cannot. I'm done. Jag vill inte säga mer. Jag blir typ arg, ni hör ju det. När jag pratar om de här jävla, jag hade typ glömt bort hur mycket det irriterade mig, men jävlar vad irriterande. Så I don't like that. Och den här som sagt åker ut hela tiden. Nu sitter den här ganska bra. Ni hör att den klickar i, men den åker ut hela tiden. Fucking klumpiga. Vet du vad jag hatar mer då? Nu är den här, just den här har det. Men jag hade ju de andra refillsen från hela deras system, om man säger. Vad är största petpiven då? Jo, att om vi säger till exempel då att man byter ut det här sticket här då. I den här. Då ser man ju inte. Här är det ingen, det är ingen markering på den här och ingenting. Om vad det här är för någonting. Så om vi säger då att jag stoppar i en annan här i nu då. I det här lilla, ja ni ser ju, det går inte ens, ja men ni fattar. Ett nytt här idag. Då har inte jag någon aning om vilken det är. Jag vet inte om jag ska förklara det bättre. Fan, provocerande jävla släpp. Absolut. Stups, provocerande. Och sen det här. Kan ni förklara det här för mig? Ser ni, de är snea. Alltså, botten är ju inte rak. Så den står ju, ska se om ni kan se, så här. Jag vet inte varför det provocerar mig så jävla mycket. Men jävla vad det provocerar mig mycket. Ja, det är mycket som provocerar mig. Det här är egentligen varför jag inte gör såna här video. För jag blir så jävla arg. Jag blir så fucking arg. Årets jävla besvikelse då. Förstår ni hur taggad jag blir när Makeup Forever bara går viralt. Alla bara, oh my god, it's so good. Förpackningen är så jävla innovativ. Man gör alltså så här. Det här är alltså Makeup Forever's HD Skin Twist och Light. Så. Och sen är det ett hål här i, pudret är på sidorna. Och sen bara klickar man så här åt något jävla håll. Ja, något jävla håll och så en tillbaka. Och kommer i alla fall massa puder här i botten. Jag vet inte om ni ser ett jävla dritt, det kommer i alla fall puder här då. Och sen är ju tanken att det ska ligga där i, så man kan liksom, inte göra så, men jag gör så. Så att man liksom kan, alltså det här jävla pudret. Jag tänkte typ ändå att jag var negativ när jag testade den här, så jag har testat den här flera gånger. Men alltså jag ser så jävla, alltså färgen! Vem vill se ut som en blå jävla clown? Det är alltså blått, rosa och typ en beige. För det här ska ju då bli ett uppljusande, reflekterande puder som sätter ansiktet. Jag ser ut som en fucking clown. Om ni någonsin har hängt med i så här skvaller YouTube för amerikanska YouTubers, så är ju Rich Lux en sån här jävla skvaller kärring. Och Rich Lux har ju målat såhär, ni vet, som jävla, vilket jävla skämt. Skitsamma, ni som vet, ni vet. Han skulle ha det jävla pudret, för det är värdelöst. Torrt som fan, skitfult, så konstig färg. Jag fattar ingenting. Den här testade jag nyligen. Alla, vet ni hur många kommentarer jag har fått om hur bra Glam by Sweden. Det här är ett sånt här superbilligt märke som kostar typ 10 spänn eller 20 spänn på typ Citygross, Ö och B och sånt. Fattar ni hur många kommentarer jag har fått på, du kommer älska Glam of Swedens lip oil. Och nu senast vi var på Gekos, tror jag det var, så köpte jag den här. Jag tänker, nu jävla ska jag testa den här. Det är det värsta jag haft på mina läppar i hela mitt liv. Fy fan, om ni tittar på den videon, jag kunde inte ha det på mig. Jag kunde inte ha det på mig till slutscenen ens. Och det är så mycket skit i den här. Alltså det är bara uttorkande parfymsatta guck. Typ, och en olja ska ändå vara, skillnaden på ett läppglans och en olja är ju att en olja ska vara vårdande också. Men se ut som ett läppglans, det är hela grejen med en läppolja. Och om jag ska se ut som en jävla, nej, jag vill inte ens prata om det. En av de sista grejerna som jag har, jag är så ledsen. För jag blev så besviken av den här, jag var så taggad. Det här är ett färgat serum kan man säga, det är från märket Ilia.
Det är deras Sea Beyond Triple Serum SPF 30 med vitamin C, niacinamid och allantoin. Och den har den fetaste förpackningen, alltså man tar ut så här då alltså. Den här pillar satan. Jag kommer inte ihåg vad det var i den videon som jag inte gillade, för jag gjorde den här i en testa nytt sminkvideo också. För det första, det där är inte en hudton, det där är orange. Det är ton nummer ett. Den doftar röv. Vitamin C doftar för övrigt ganska ofta illa. Jag tycker till exempel att Paula's Choice vitamin C också doftar illa. Det är helt enkelt vitamin C-grejen, så att det är inte så. Men den är flötig. Den är flötig och torr. Och pillar satan. Något utav det. Oj, jag måste ha någonting här och torka bort det här. Men jag kan inte ha det på min hand, jag får panik. Åh! Så jävla besviken, för alla hade varit såhär, åh den är så återfuktad och man får sån glow, man får så lyster och man är så snygg och det är så bra. Och sen så bara, ganska säker på att jag gjorde en TikTok reel whatever på den här också. Men alltså, oh my god, den är så himla dålig. Sen så har jag tre stycken typ, alltså jag känner typ inte, jag vet inte varför jag har lagt dem här i, men jag har tre stycken saker ifrån såna här billiga lip plumper ifrån L'Oreal som jag obviously har köpt på dollar store. Fruktansvärd. Jag kan inte beskriva med ord. Jag förstår varför den här är discontinued. Och sen har jag två stycken brynprodukter ifrån Technic. Brow soapen är från min senaste testa smink från GKs normal dollar store. GKs är det nog. Och fy fan. Luktar också röv. Varför doftar saker röv? Jag fattar inte. Den här var skitdålig, jag kommer inte ens ihåg varför jag tyckte illa om den här. Men jag tyckte ju obviously inte om den. Jag kan säga att den här lilla lådan, det är inte ofta saker hamnar här i. De flesta sminkprodukter som jag pratar om på min kanal, det finns nästan alltid, jag kan nästan alltid se en person framför mig som skulle gilla det. Vi har olika hudtoner, hudtyper, preferenser, åldrar, alla sådana grejer. Så att när jag inte tycker om någonting så tänker jag ofta typ så här: jo men någon med en oljigare hudtyp, någon med en annan textur än mig, någon med det här och med det här. Men de här produkterna har, kanske med undantag för Paula's Choice då, har jag mycket svårt att någon, alltså svårt att se att någon kommer tycka om. Och det är bara de gångerna där jag verkligen inte vet vem som skulle tycka om dem som de hamnar i den här lådan. Så den här lådan blir inte full många gånger på ett år. Jag vet inte ens när jag gjorde den här videon sist. Det är typ minst ett år sedan, antagligen längre. Så förvänta er inte en till så här negativ video anytime soon. Men det här är något av det värsta skräpet som jag någonsin har testat. Och jag tittar på dig, Make Up Forever, och Ida Maj och Sara. Och fy fan vilket jävla skräp, hörni. Så de här grejerna kan ni definitivt strunta i. Så spara slantarna, köp något bättre för dem. Så tycker jag att det här var roligt ändå. Jag tycker det är kul, jag blir bara så jävla fired up alltså. Jag vill inte vara den negativa babyn, men ibland så behöver man det. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm såklart inte bort att prenumerera. Jag är vanligtvis ännu peppare, eller mer peppig och glad än vad jag är idag. Så hoppas jag att ni stannar kvar på kanalen, så hörs vi snart. Hejdå!